Den här filmen bygger på kapitel 2 i boken och meningen att den ska ge dig en liten vägledning i olika uttryck som man använder sig av inom grundläggande medicin och också framåt i boken. Om vi börjar med ordet patologi så är det läran om hur sjukdomar uppkommer och förändringar som sker i kroppen. Sjukdomar kan bero på inre sjukdomsorsaker, till exempel ärftlighet. I boken kan man också se att man kallar det för hereditet. Tillsammans med olika riskfaktorer kan det göra att man utvecklar sjukdomar eller avvikelser i kroppen. Sen har vi yttre sjukdomsorsaker, till exempel arbetsmiljö, hemmiljö, luft, kemikalier, olika typer av kost, alkohol, tobak, motion, mikroorganismer, rubbningar i vår syre- och näringsupptag, psykisk balans och immunförsvar som har som uppgift att försvara oss mot de yttre faktorerna. Det viktigaste för er är att lära er hur kroppen fungerar normalt för att kunna lägga märke till symptom och förändringar. Man skiljer på allmänna och specifika symptom. De allmänna symptomen, då märker man att något står inte rätt till, men det pekar inte mot någon speciell sjukdom. Det kan till exempel vara trötthet, aptit, antingen att man har minskad aptit eller ökad aptit, eller viktminskning. De specifika symptomen pekar mot att ett visst organ i kroppen är i olag. Det kan till exempel vara syrebrist. En syrebrist ser vi på att läppar eller nagelbäddarna blir blåa. Det kan vara en andnöd. Det visar att man har det svårt att få i eller ur sig luft. Och det kan man se på en ansträngd andning. En förändrad hudfärg pekar också specifikt mot att ett visst organ i kroppen är i olag. Vi har också objektiva och subjektiva symptom. De objektiva symptomen går att mäta och se. Vi kan till exempel mäta feber, exakt vilken kroppstemperatur man har. Vi kan mäta en kräkning. Vi ser att man kräks och vi kan också mäta mängden om det är intressant. Vi kan se att en person har andnöd. Vi kan se en förändrad hudfärg. Däremot så har vi subjektiva symptom som måste beskrivas. En smärta är en subjektiv upplevelse. En väldigt viktig funktion, den fungerar som varningssignal mot att något är fel. Men den måste beskrivas. Illamående, det går att se att någon mår illamående, men upplevelsen måste beskrivas, den går inte att mäta. Även nedstämdhet är ett subjektivt symptom. Smärta i sig är en varningssignal på att något är fel. En akut smärta uppkommer av att något akut är fel i kroppen. Det kan vara en kronisk smärta. En kronisk smärta gör alltid ont. Och den behöver inte vara väldigt smärtsam, men den är jobbig att vara och den ska behandlas. Man har olika typer av smärtupplevelse och den är individuell. Det är viktigt att veta att det är patienten som har rätt. Man kan inte jämföra en smärta med en annan smärta. Utan det är viktigt att lyssna på personen. Sen har vi olika typer av smärtutlevelse. Det kan variera från person till person men också från kultur till kultur. Ett typiskt exempel är kvinnor som föder barn. En del säger inte ett ljud och andra skriker över hela sjukhusområdet. Man har försökt att hitta skalor att använda sig av för att skatta smärtan. Och det är viktigt när man ska ha smärtlindring till patienter. Ett sätt kan vara att gradera den mellan 1 och 10. Där 1 är ingen smärta eller 0 är ingen smärta och 10 är det värsta man kan tänka sig. Den undre skalan på bilden är samma sak men man kan använda sig av bilder istället.
går att använda även till barn. Vi ska gå igenom lite om olika undersökningar och uttryck. Och bland annat så kommer ni att stöta på ordet journal. Det är ju ett dokument som läkaren och personalen skriver. Och den som har rätt att läsa den, det är ju all vårdpersonal som ska delta i omvårdnaden och vården. Det är även patienten som har rätt att läsa sin egen journal. Och anhöriga om patienten tillåter det. Ordet anamnes betyder sjukdomshistoria. Status är hur tillståndet är just nu. Hereditet nämnde vi innan, ett annat ord för ärftlighet. Etiologi kan man säga är sjukdomsorsak. Vad är det som orsakar besvären? Analgetika nämnde jag, det är smärtstillande. En diagnos är en bestämning av en sjukdom. Prognos, det är en förutsägning av hur sjukdomsförloppet ska vara, men också hur det ska sluta. Terapi är ett annat ord för behandling. Vad händer då när man går till doktorn? Man börjar ofta med att prata med doktorn, att berätta saker, ungefär de orden som vi precis pratade om. Ärftlighet, hur man mår nu och sin sjukdomshistoria. Och sen genomgår man ofta en allmän läkarundersökning. Man kan till exempel inspektera hela kroppen, hud- och slemhinneförändringar. Man mäter puls och blodtryck. Man kan lyssna på hjärta och lungor. Och beroende på vad det är för någonting så kan doktorn knacka med fingrarna över buken. Man känner, kan prova rörlighet och styrka och även kontrollera reflexer. Utifrån vad doktorn hittar i första skedet så går han vidare med olika typer av provtagningar. Det kan till exempel vara blodanalyser. Man kan ta venprov, det tar man i armvecket. Och kapillärprov tar man i fingret. Urinprov. Man kan ta antingen en urinsticka eller en urinodling. Man kan ta fäsesprov som är avföringsprov. Olika typer av bakterieodlingar på andra sekret, till exempel slem. Och från olika sår eller infekterade områden. Doktorn kan behöva göra en resistensbestämning och det är att han ser vilket antibiotika som bakterien är känslig för. Och ett annat är ett cellprov, ett vävnadsprov från ett misstänkt område som man sedan analyserar via mikroskop. Olika typer av bilder, till exempel röntgen. Och röntgen går till så att olika vävnader släpper igenom de här röntgenstrålarna olika bra. Skelett och tänder släpper inte alls igenom och därav så syns det på bilden. Röntgen är inte nyttigt och ska därför undvikas att göras i onödan och inte heller ska personalen närvara och i så fall skydda sig. Man kan ha röntgen med kontrast och då vill man minska genomsläppigheten på olika organ. Beroende på vilket organ som ska studeras så ges kontrasten via munnen eller genom tarmen eller via en kateter. DT eller datortomografi avbildar kroppen i olika skikt och från olika håll. Det kan också kallas för skiktröntgen. Här kan man till exempel se olika sjukdomar i nervsystemet. En förkortning PET, positronemissionstomografi, används för att diagnostisera tumörer. Ett spårämne med glukos sprutas in i kroppen och då tumörer har högre ämnesomsättning så dras det dit och tumören går att se. Magnetkamera, då är det magnetfält som registrerar och skapar bilder.
ofta på mjukdelar, på hjärta och blodkärl. Det som är speciellt med magnetröntgen är att man inte får metaller i rummet eller i kroppen. Ultraljud, då är det ljudvågor som skickas in i kroppen och studsar på vävnaderna och tillbaka till en dator som ger en rörlig bild. Används till exempel vid graviditet, men även för att kontrollera hjärta och pulsådergång. Man kan göra olika typer av endoskopier. Då går man in genom en kroppshåla med en böjlig slang där man har belysning och kamera. Och de här skopierna benämns efter vilken kroppsdel man undersöker. Bronkoskopi går man genom luftrören. Rektoskopi går man genom ändtarmen. Koloskopi går man genom ändtarmen men upp till tjocktarmen. Laparoskopi, då sätter man in kameror genom magen. Cystoskopi går genom urinröret in till urinblasan. Artroskopi gör man i en led, ofta knäleden. Gastroskopi går via magstrupen till magsäcken. Och andra funktionsprov man kan göra är till exempel olika lungfunktionsprov där man ser förmågan att andas. Vid eventuell allergi kan man göra pricktest. Man kan göra EKG för att kontrollera hjärtats elektriska impulser. Och också arbetsprov, och då är det hur andning och cirkulation fungerar vid arbete.